Da wäre. Was Feines, der Benno. Hey, hey, hey. Hur gick det för hon? Jag hinner inte ens runt här. Vem hittar du då, Ville Faj? Ville? Jäklar, vilken fart det var på. Var är den? Ja, där är Kissemis. Hej, Kissemis. Hur är det? Hur är det med Kissemis? Så, du är snäll med katten. Så, ja, tack. Ja, jo, har du sett? Är det Kissemis? Ja, är det Kissemis? Så nu är du snäll, Ville. Oj, oh, ja, oh, hur är det med er då? Ja, är det bra, Itti? Mm. Och du då? Skröpplig? Ja, det är inget vidare. Mm, hostig. Jag tror att vi sprutade av lika. Ja, men vad bra. Vi ska prata. Ja, var är Oliver? Här är jag. Där är du. Bra, folk. Ja, så. Hej, pojk. Ville, kolla. Ville. Så. Bra, pojk. Då så.